Hej och välkomna till Stoblock! Jävlar, jag skulle precis hota dig. Det hände! Ja, det är ju ingen skada alls. Varför gör du ont på mig? Jaha! Jag såg inte att du sköt, jag såg bara att du stod och höll Nej. I den. Vet du varför? För jag är så jävla vältränad ninja. Det där var fan sick, yo. Vi ska göra en neutron collector. Ja, för det är så sjukt nu att vi är ju bästisar med Albert Fartstein. Ja, precis. Det är vi faktiskt. Ja. Ser det ut som att jag ger dig fingret nu förresten? Ja, det gör det. Ja. Ja. Varför? Jag vill bara kolla. Mm. Ja, nej, men det så är det faktiskt. Ja. Så de här är lite jobbiga de här recepten, för du kan inte skiftklicka in de här. Ah. Så du måste typ komma ihåg. Och alla vet ju att jag är bra på att komma ihåg saker. Du är fan bäst på att komma ihåg. Ja, det är jag. Så att det här blir ju spännande. 3 där och 5 där. 3. Du sa 5 det var, Bullerbo. Nej, 4. 3 du sa 5 det var. Jag vet inte hur den där går. Nej, alltså Bullerbock, man ska dra fingrarna på ryggen på någon. Och så ska man gissa hur många fingrar det är. Aha. Bullerbock, hur många tår står upp typ? Okej. Eller hur många fingrar står upp? Ja. Och så säger man 3. Alltså 3 du sa, 5 det var, bullerbock. Jaha, det... Mm. Det är jättekul, det kan man leka med hela familjen. Ja, det låter ganska roligt. Mm. Det här då? Wehey! Neutron, mother trucker! Oh yeah! Oh yeah! Bra skit. Vart klickar vi av den då? Jag fick en Awakened Draconian block. Där. Sweet! Mystical fertilizer instantly grows a crop. Vilken crop då? Alla. Är det på... Oj. Jaha, så tråkigt var det. Men jag tror att så du bara klickar... Jag tror du klickar en gång bara så har du den. Ja, man klickar på en crop och så... Får har man. Vi någon spekter kvar? Spekter coil! La, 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 la. Spekter coil! Spectre Coil! Det är Metallicas nya, va? Ja, där. Kan vi inte göra en sån där bra Spectre Coil? Jo, vi kan göra svinbra Spectre Coils, för nu har vi the shit of all shit. Så vi tar en 20 000, eller? Nu ska vi se. Nej, jag måste göra redstone block här. 2 stycken. Vi kanske borde skaffa bättre ström också. Vi har solpaneler. Ja. Men de är inte inkopplade. Men jag kanske kan fixa det. Ja, det är hål upp i taket vi behöver. Ja, precis. Men medan du håller på med det där så jag gör ju ingenting. Ja, jag är färdig. Så. Okay. Vi tar solar panel 5. Vi har 5. Ja, ta 3:an med, vet jag. 3. Den andra vet jag inte vad det är. 2. Jag tar 2:an också. Ja, 1:an är ingen idé. Det är bara 8 RF. Ja, precis. Och då... Vart sätter vi den här? Den här är ju lite speciell. Du, de där, ja, precis. Jag sätter den mitt i väggen här. Åh! Oh! Coolt, ska den ha ström i? Progress står det nu, ja. Den behöver ingen ström. Ja, jag sätter den på baksidan. Vänta, va? Needs no power, den är bara jävligt långsam. Jag kan använda den där, superfräsen. Ja, gör det. Jag fick inte sätta Spectre Coilen på den ens. Nej, okej. Okay. Nu då? Ja, fort nu. Ja. Fan att det inte går att utnyttja den där bättre. Ja. Det är så här, jag måste steka 3 köttbitar lite snabbt här. Jo, det är typ precis. Det, för sen är strömmen slut. Men det är väl det, man ska inte öva, liksom... Man ska inte abusa det. Vad hette den, sa du? Den här heter Acceleration Wand. Acceleration. Det är den, ja. Den kan man crafta. Ja, det tror jag. Men jag tror man kan crafta alla de här not enough wandsarna. Jaha. Men jag tänkte på, kan man använda den i en automatic user? Det tror jag inte att du kan faktiskt. Vi kan testa. Men grejen är att den skulle behöva skickas ut efter en stund in i en laddare och sen tillbaka in i usern. Efter en viss tid. Ja, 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 exakt, exakt. Nu behöver jag typ vända den här rätt. Ta bort. Den behöver inte vara där. Det är en död kyckling här.
Ja, jag dödar den. Okej, okay, sweet. Use attack use då. Automated om, use. Om jag går delay runt. Ett. Ja, den behöver ström tror jag. Ja, just det. Den är på 60% i alla fall, så att det tar ju inte så lång tid. Men fast det är för sig, vi kan, jag ska testa här. För det har inte gått förut att plocka ut saker ur den där. Nej. Så därför antar jag att det inte går nu heller. Kör den nu då, tror du? För sig, nu ligger ingenting i den, nu vet jag inte. Vi får vänta tills den blir färdig. Funkar nog inte. Nej, jag tror inte det. Du ser du ifall du har dragit någon ström. Nej. Ja, hej. Men det är en sån där spectre coil på, så det... Nej, just det, precis. Nej, det drar ingen ström från den, nej. Kan du mörsa på den här så den blir färdig? För den är på 70%, för att det gick ganska fort när du gjorde det. Sure thing, baby boy! Så vi får se ifall det kommer ut någonting eller inte. För det skulle jag vilja veta. Som flickan. Ja! Ja, exakt. Går bra? Kommer något? 96, 7, 8, 9... Det funkar! Ah, det gick och drog. Åh, nice! Då kopplar vi in det till systemet. Det här tog precis slut, så att, ja, det är bra. Då tar vi en import. Jajamän! Men kan man inte bara sätta alla med solpanelerna som jag? Kan inte bara sätta dem längst upp och sen dra en sladd från de jävlarna? Jo, om du gör en bra sladd. Så kan du göra det, absolut. Bra sladd, vad har vi då egentligen? Konduiter, eller? Nej, fluxdukt heter de, va? Fluxdukt? Ja, fluxdukt. Gör de bra varianter. Leadstone hardened blir det i så fall då. Det går inte att göra dem bättre. Jag vet inte om det räcker. Redstone energy fluxduct. 9000, 16000. Hur mycket är det per tick behöver då? Vad ger... Den solpanelen som är här ger 512 RF per tick. Femman ger 4000. Nej, generation 512, just det. Ja, just det. 512. Så vi den transfer 4000 i och för sig. Men den behöver ju inte mer då. Så du kan väl lika gärna göra en hardened flaxstack då. Var det 4000 på den? Ja. Som är transfer 4000 där. Ja. Ja, just det. Ja, just det. Vi har några hardened, men... Ja... Vi behöver invar. Har vi sånt då? Det tror jag. 22 invar. Vi har inte block. Aha, tror du? Det skulle jag nog tro att vi har. Fluxduct hardened. Nu har jag 68 hardened. Men nej, fan, vänta nu. Invar. Nej. Hade vi inte invar? Hey. Hur gör man invar då? Järn och invar. Nickel och järn. Nickel och järn, you say? Yes it is. Har vi nickel? I will make. Nickel har vi 784 stycken. Ja, jag har tre stackar på mig, stacke. Lägg det i den där. Vad väntar nu? La inte jag någonting i den där. Håller du på nu? Är den utanför? I den här... Nej, ja, här ute är den. Ja, för vi hade en induction smältare där inne som är basic, men du kanske hade en... Vi har en alloy smälter. Den kan du köra i. Alloy. Jag har den där stora, ja. Just ja, jag tror du kan köra induction smälter också. Åh, oh, jävlar vad det gick snabbt i den! Ja, jag har en sån där, en capacitor, maybe. Satfläsksarsel var snabbt. Men lägger den här med. Inte, ja, titta där. Den var inte alls lika snabb. Den andra har gjort en stack redan. Men jag gör så här. Ja, då var det en mycket bättre. Nu hinner knappt strömmen. Ser du? Va? Är strömmen slut? Eller sa du? Nej, strömmen går ner för att den drar så mycket ström. Jag tror inte den reggar på att det drar mer, men det drar mycket, mycket mer. Ja. Fast det står att den drar 35 RF per tick, men det gör den inte för att inte strömmen sjunker. Jävlar! Vad nice, vad fort det gick det där. Det där gick jättebra, nu har jag massa invar. Ja. Ingvar Oldsberg har jag. Vad skulle vi ha ingvar till? Ja, fluxduktarna var det, ja. Ja, precis. Jag vet inte hur mycket ström... Nej, vänta nu, den här drog ju ingen ström. Never mind.
fan att den är så dyr att vi inte kan göra fler. Men det är som vi har sagt förut, så är det tur att det är en server. För nu får ju den där bara stå där och göra sådana där. Ja, det har jag alltid sagt. Vi har en. En ja. Neutronplutt. Ska se där, så gör vi hardened. Nej, jaha, nej, vad händer? Jaha. Infinity hardened. Catalyst är nästa. Och det är, ja, det är Ultimate Stew och skit. Är det skit också? Record Fragment. Okej. Okay. Ah, du lägger in en music disk i inventoriet och så får du 8 bitar av den. Jag försöker göra hardened flaxstakt här nu. Jag vet att vi har leadstone flaxstakt. Eller har inte det? Jo. Visst har vi det. Vi har 59 sådana. Och jag försöker klicka på receptet. Hardened flaxstakt. Och så jag har den saknar redstone. Vänta, har vi inga igen? Igen? Ja, för mig att det har tagit slut en gång redan. Redstone, ja. Ja, I can fix. Okej. Okay. It's not a problem I can't fix. In the mix. Fasen, vad mycket diamantwonder jag gör av när jag gör sån här grejer. Jag måste göra en till. Ja, du ska, just det, du gör så, ja. Ja, det gör jag. Du hugger supersnabbt. Ja, det är betydligt fortare. Ja, okej. Okay. Det är betydligt fortare, eller? Ja, det är betydligt fortare. Att göra så här. Åh nej, jag har fulla inventory med... Mitt fulla andra inventory med kvarts. Ja, ditt anlet är fullt med kvarts, ja. Fan, men sen drar jag bara ner kabeln direkt i batteriet då, antar jag. Kan du ta upp dem här? För jag har fullt. Jag kan inte ta ifrån det här andra inventoriet och lägga in i maskineriet. Ja, men för all del. Det ligger ett inventory med kvarts där. Yes, ska vi se. Det här jävlar vad kvarts det var. Fy fan, det slänger jag in i systemet. Det är skitsmidigt att ha två i inventoriet. Ja, du har det, just det. Det har inte jag, nej. Jag fick den i någon... Jag vet inte vart jag fick den. Jo, men du hittade någonting i The End, va? Eller något sån här... Ja, det kanske det var, ja. Så kan det ha varit, just det. Jag tror det, min son. Men, aha. Åh, nej. Vad gör du? Wanden funkar inte på redstone när den lyser. Jaha! Då tror den att det är en annan sort. Jaha. Men åh, det här var ju inte roligt. Är du i mörkervärlden? Ja. Det här var ju jättekonstigt. För att den tar som släktar redstone som en sort och lysande som en sort. Aha. Det här vart riktigt snyggt. Just det. Ja, nu fattar jag vad du menar. Ja. Skatbert. Skatberts arsel. Men jag gör... Det här kommer vara... Alltså, det kommer vara äckliga mängder redstone här inne om en liten stund. Så här kommer hjälpa, eller? Ja, det tror jag. Det är tur att det inte är lapis. Yes, yes. För on my way. Det här tror du var 1300 redstone-block. Ja. Så lägger jag av det där. Just det, vi har... det där. Nu vet jag vad vi ska göra till nästa avsnitt. Jaha, nice. Jag har exakta ämnet för det här, faktiskt. Jag ska komma till dig nu. Portaler och så hoppa in. Jag högg två gånger så fick jag fullt inventory. Kommer. Jag fick någonting också som heter Flux. Ja, sådana här röda pluppar, eller? Nej, svarta. Aha. Det stod... Vi ska se, det stod... Obtained by throwing redstone in fire or lava. Aha. Varför fick jag det? Oj. Vänta, du hade väl inte Fortune? Nej, just det har jag inte, nej. Then I will break it. Fick jävligt mycket i alla fall. Det behöver inte ta sönder mer nu, för nu är det fullt. Nästan. Ja, en till kanske. Nu, är det fullt. Nu har jag två fulla inventorien. Men då får du där sitta kvar där då. Vi kan ju bara göra block av det. Ja, har du... Nej, jag har ju för fan inventoriet. Ja, precis. Kan man redstone... Redstone... Nämen! Nej, varför stänger den av inventoriet? Jag vet inte vad du håller på med. Jag sökte på redstone.
Så stängde den ner rimmet hårt varje gång. Nu har jag. Det var bara skiftklicka så hamnade i den där. Det var ju skitsmidigt. Ja, precis. Då kör vi lite till här då. Ja, precis. Där fick jag flux. Jag har sett flux förut. Vi har ju fått dig någonstans ifrån, ja. Ja då. Fan, vad XP man får. Ja, det är sjukt, jag tänker mig. Göra lite block. För det här är sjukt mycket redstone. Nu har vi redstone så det duger. Ja, det här, jag vill veta hur mycket det här är sen. I tutti. Jo, men vi gör till... Eller, fan, det kommer ta så jävla mycket plats i systemet. Men tar det verkligen mer plats? Ja, men ett block är ju mindre än 9. Ja, det är ju per item liksom. Ja, jo, det är sant. Men jag vet inte, jag tror vi har rätt mycket plats. Jag ska se. Vi har... Ja, alltså vi kommer nog fylla upp systemet om vi trycker in alla redstone här. Eventuellt, jag vet inte. Ska vi titta? Ska vi dra fan, alla? 7 stycken tomma, helt tomma. Ja. Ja, kanske är det. Dra in alla redstone här då. Så får vi se hur mycket det blir. Oj. Så, nu är allt mitt inne. Då ska vi se red där. 6000. Ja, jag ska bara dra upp lite block här. Ja. 6200. Ja, där har vi mer block, jävlar. Så, 9000. Sweet, då kan du göra det där du skulle göra. Ja! Hardened flux duct. Woo! Jävlar, vilka coola järnspikes. Kan jag göra såna? Jag måste testa en sån här. Ja. Jag hittade dem när jag sökte på redstone av någon anledning. Se flux duct där. De var inte coola när man hade gjort dem. Okej. De var inte alls coola. De såg ut som gräs. Men vänta nu, just det. Var tog du vägen? Jag har dragit sladd längst upp här. Ja! Nu kollar på batteriet. Du är här. Ja, jag kom nästan längst upp. Behöver du mer fluxduktar eller? Ja, precis. Och det är just såna hardened jag behöver i så fall. Ja. Flux. Hardened. Och då behöver vi... Vad behövde vi? Behövde in, va? Det är vanliga fluxduktar faktiskt. Som det... behöver till... Alltså, man gör hardened av vanliga fluxduktar. Ja, det var... Oj. Det var invaren var slut också. Nej, den med! Ja. What? Så, hur... Vänta, det här vart inte så många. Räcker 21? Det tror... Jo, det kanske gör. Kolla. Kanske. I fix more. Ja, vi kommer säkert behöva fler ändå. Ja, för fan. Nej, 21 räckte nog inte. Ja! Nej! Men kanske typ 20 till. Ja. 15-20. 2,5, tack. Ja, kommer ner! Just det, du gör sådär. Kolla här, vad cool den här ser ut. Ja, det ser ut som en sån här chandelier. Ja. Se vad tråkig den blev. Ska man skadas när man går på den? Nej, vad stod det? Powered by redstone. Kills give experience and player only drops. Jaha. Men sätt redstone så kanske den åker ut då? Ja, det är sant. Vi terrar. Ja. What? Vänta, gå på den en gång. Den där var fan... Åh, ta hunden! Nej, händer det inte här för mig? Nej, vänta. Hold on. Ja, putta in hunden. Nej, jaha, för jag hör ljudet, men hunden finns inte här. Nej, den här hunden är lite... Vänta, klicka framåt här på marken framför dig. Ska jag klicka här? Ja, för den satte sig alldeles nyss. Vänta. Han är... Där. Okej. Okay. Ja, jag klickar där.
Fan, det gör typ ingen skada alls. Nej. Så. Nej, dog han! Nu är han borta, han slipper den där bugga runt överallt. Using softies puffra. Det, stod det då? Det står inte för mig i chatten. Nej, okej. Okay. Vad dumt. Vänta, fick du fluxduktarna? Ja, jag har dem. Ja, okej. Okay. Jo, ja. För det stod, det var för att det var min hund, antar jag. Beastmaster 2000 was slain by softies using softies puffra. Har vi fått något mer neutron här nu då? Ja, då har vi tre! Wow! Va? Ja, visst. Och hur går det för den andra där då? Vi har 59 alchemical coal. Nej, titta vad fint. 60 blev det nu. Sweet. Okej, okay, jag behöver... Så det går framåt i alla fall. Ja. Jag tror vi får fortsätta med det här nästa gång för att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer jag att höras imorgon. Hej då! Du ska skapa el. Hallå!